Hej Jessica Holmén. Här är då vår video till dig. Där vi ska resonera lite om två olika maträtter. I detta fallet en Big Mac-meny och en kyckling och ristallrik. Ja, Ja. precis. Vi har de här två menyerna då. Så om jag frågar dig Oliver, vilken skulle nog tilltala dig mest av en Big Mac-meny och en kyckling och ris-meny? Ja, eftersom jag är en ekonom så skulle jag nog säga att Big Mac kan tilltala mig mest, för den är antagligen 100 kronor billigare. Men i detta fall så väljer jag faktiskt kyckling. För den känns mycket nyttigare och har mer fylligare smak. Ja, precis. Bra svar där. Om vi ser då på mättnaden och energin som vi får av de här två menyerna. Hur skulle du säga att vår kropp påverkas just av det, av de här två menyerna? Big Macen är ju snabbmat. Det är ju snabb energi under en kortare period. Jämfört med kycklingen så ger den mer en hållbar energi, resurs till den. Jajamän, precis. Man håller ut längre. Ja, jag är med på det. Om du säger mättnaden då, på vilket sätt blir du mätt av de här två olika menyerna? Big Macen innehåller ju väldigt många stora doser av mättat fett. Ja, precis. Som är då en snabb energi. Okej. Som gör så att vi blir mätt fort, men under en kort period. Det är som energitaget av dessa två. Ja, och om du tar kycklingen då? Ja, kycklingen, den är ju rakt motsatsen då. Den ger inte lika mycket i början, men den ger under en längre period. Ja, men precis. Så man inte behöver äta igen efter en timme. Ja, till exempel. Så om du ser ur en hälsoaspekt här, vilken skulle du säga är den nyttigaste menyn och varför? Ja, teoretiskt sett och alla andra sätt så väljer jag faktiskt kyckling och ristallriken. Trevligt. Varför då? För den har mycket protein, den har mycket sallad, den är grön. Den följer bättre tallriksmodellen än vad Big Mac gör. Jajamän, precis. Men Linus Bogart, jag ställer den här frågan. Hur kan dessa två menyer, Big Mac och kyckling och ristallrik, hur kan de göras nyttigare? Ja, man ska säga så här då, om vi tar den här Big Mac-menyn då, det ser vi ju då, vi har två burgare, vi har friterad potatis, alltså pommes, och vi har Coca-Cola. Precis. Ja, och då kan vi börja med det sistnämnda här då, Coca-Cola-läsken. Ja. Det finns ju egentligen inget bra med läsken, den är onyttig med socker och koffein i. Och det kanske gör att att våra blodsockerkurva går upp och ner. Ja. Och det är inte alls bra. Så att om man skiter i kolan och har vatten så får du redan där mindre socker i dig och ett bättre mått så sätt. Ja, men precis. Ja. Sedan då så har vi ju då pommesen då som är friterade. Vilket inte alls är bra. Nej. Så att om man byter ut det mot kanske morötter då, frukt, får du i dig även grönsaker i den här menyn. Ja, precis. Alltså inte bara den salladen som inte är så stor del då, som är på hamburgaren, utan även lite morötter då. Sen på den andra, på kycklingen och risen då, det är ju en väldigt bra meny liksom. Du har ju med allting. Men det man kan säga är väl då att du helt enkelt ökar grönsakerna lite. Ja, med mer grönsaker liksom, får med vitaminerna. Det kan ju ändå bli bättre. Ja, precis. Ja. Det var väldigt bra svar där, tycker jag. Men Linus, om du skulle beskriva och motivera hur du anser att ett hälsosamt kostupplägg ska se ut. Hur, vad och när man bör äta. Hur skulle du göra det? Vi kan dra ett exempel här. Ja. Om du är en fysiskt aktiv person, du rör dig flera gånger i veckan. Då är det ju viktigt att du får i dig all energi du behöver. Så du kan återhämta dig med protein också, bygga upp kroppen igen. Ja, och få energi till aktivitet och så vidare. Så då säger jag att man behöver ungefär äta 5-6 gånger om dagen faktiskt. 56? Jajamän. Och då 56? 5-6 gånger. Det är bra. Ja. Och då kanske det är ungefär 2-3 av de här måltiderna bör vara tillagade då kanske. Och resten då kan vara lite mellanmål ibland, bara för att få in energi i kroppen igen. Ja, men precis. Ja. Och så för att det ska bli bra det här så tar man ju ungefär ett mellanrum på 3-4 timmar. 3-4, okej. Mellan dessa måltider då, innan du får i dig nytt igen. Och om det är så att du rör dig mycket, så om man ska kolla eller om man ska se från den perfekta tallriksmodellen, så bör du ha ungefär hälften kolhydrater då, i detta fallet ris. Ja, och så bör du ha då 25% protein, alltså kycklingen, och 25% med grönsaker. För att då
få ett bra kostupplägg på dina... Ja, men det verkar väldigt bra för Ja, det. precis. Men Linus Bogart, tänk dig in i rollen som en fysiskt aktiv person. Ja. Spelar någon roll vilken av dessa maträtter du äter innan den fysiska aktiviteten? Hur skulle du kunna motivera det? Jag kan säga så här att båda måltiderna är ju såklart... Eller kycklingen är ju att föredra över det stora hela. Ja, Men precis. innan du går in i en aktivitet så kan faktiskt, trot eller ej, den här Big Macen, det kan vara att föredra ibland. Eftersom att Big Macen tillför snabb energi, alltså snabba kolhydrater. Så får du liksom snabb energi innan aktiviteten och orkar då att utföra aktiviteten direkt. Så att om du är nära in på träningspass så kan det faktiskt vara bra att äta för att få orka träningspasset. För att få den här extra liksom, pushen. Ja, men precis. Ja, annars så är ju kycklingen att föredra och efter en måltid, eller efter träningspass, Ja. så är ju den att föredra då för att bygga upp och då bli mätt ordentligt. Ja, men precis. Det. Ja, Vänta. Linus, vilken koppling kan du göra mellan kosthållning och dagens kroppsideal? ja, som jag ser det idag då, Mm. kanske framförallt så är ju de strävar ju faktiskt efter att vara väldigt smala faktiskt. Ja, men precis. Och man äter då inte fett. Och visst, fett kan vara dåligt, man kan lägga på sig. Men om du äter rätt mängd fett så är det bra. Men man kan inte utesluta det helt. Och det är liksom, det är det jag säger att många skippar då fettet då. Och kanske blir undernärda till slut faktiskt. Ja, men det är ju inte alls bra. Nej, det är inte bra. Det är väldigt dåligt. Så att det jag skulle vilja säga är då att man kanske inte borde, eller man kanske borde ändra kroppsidealet. Man kanske borde tänka mer på hur man mår istället och inte stoppa i sig för lite. Och faktiskt äta sunt och ordentligt. Tänk på ditt eget bästa. Tänk dig för de andra.